I aften är det julaften, där länge, länge till. Vad ska jag då finna på? Jag kan tegna ett grannträ, jag kan lave en nisse, jag kan klippa ett hjärte. I aften är det julaften, där länge, länge till. I aften är det julaften, där länge, länge till. Vad ska jag då finna på? Jag kan se på fjernsyn, jag kan kikke i bøger, jeg kan lægge et puslespil. I aften er det juleaften, der er længe, længe til. I aften er det juleaften, der er længe, længe til. Hvad skal jeg da finde på? Jeg